Tjena Rickard. Tjena Micke. Var befinner vi oss idag då? Nu vinner jag oss Peter. Peter Pan. Nej men vi ska på kaffe hos Johan ikväll. Så filma lite. Har du något att tillägga då? Rickard sa precis att vi är hemma hos Peter, tar en liten fördrink. Sen står vi snart och gör oss mot en kräftskiva. Vad är dina tankar om kvällen? Jag tror att det blir roligt. Johan styr. En bra värld. Kräftskivor är trevligt. En liten sista avslutning av sommaren. Kan man väl säga så. Ja, jag har haft det 3 år nu. Så det blir som tradition. 2 år eller? Är det 3 år? Nu sa du 3 för fan. Nu är det 3. Jag säger 4. Så i 3 år så har det varit. Men värdet då? Det känns ju inte... Jag tycker att det är lite kräftskivigt då. Det känns inte allt för lovande. Har man varit på kräftskiva med strålande sol? Jag vet inte. Jag har inte varit på allt för många kräftskivor. Jag vet inte. Men några avslutande ord om kvällen så här innan. Liksom. Det kommer bli en rejäl fest. Det kommer bli folk vi känner. Nära kära. Superkuk! Bra. Jag säger ingenting. Då avslutar vi de orden då. Tjena hovmästaren. Välkomna. Tjena. Hallå. Det är bra. Tack detsamma. Tjena. Det är bra själva. Din älva eller? Tjena. Välkomna. Tjena Maja. Ja, det håller ut på fan. Färdig till dig. Tjena! Hej! Hej! Får du ta kort på sånt? Ah, jag filmar. Får du filma med då? Jag kommer. Jag kommer helst också. Det är bra. Ja, det är bra. Det var kul att se dig. Ha en jättekul. Absolut, absolut. Hoppa in då. Hej då. Hej farsan. Hej! Skulle du med? Nej! Hoppa in! Och ni cyklar på världen. Att där är lilla tjocka ungen. Det är verkligen inget exklusivt. Lite bubbel då. Vi står här. Bredvid den där Volvon där. Bra. Bredvid. Ja, lugn för fan. Hallandsfläder, brännvin. Tjena Hammer. Tjena Micke. Och lite här. Tjena Nima. Bra. Vad bra. Hallå. Tjena Johan. Hämtflugan. Ja visst, det är klart. Kan inte missa ett kräft. Jag ser världen den här jäveln. Ja, tjena. Det ser riktigt bra ut, eller grabbar? Det är någon som straffar. Jag sitter här och hånglar så. Måste jag vända på det? Ja, så du har kräftat. Jag ska kräftat. Ta bort kameran. Smakar det? Smakar det? Luktar det så smakar det.
Nej, det är inte flod. Det är inte så illa, eller? Ja, det är inte havskräftor, men... Men basic food to basic people, vad man säger. Ja, I guess. Skål. Anna, vem skulle ha det? Nu tycker jag att resa på mig. Jag har en klassisk turk faktiskt. Tjena, grabbar! Men, alltså, kan du... Nej, Lina, kan du lägga den? Längre ner. Man behöver ha på sig den här även. Du håller på med min jävla hack. Vilket är det som kameran och lär mig äta kräftor istället. Oskar. Jag mår bra. Jag druckit lite för mycket, tror jag. Nej, men då får du ta och lugna ner lite. Klockan är inte ens 12, tror jag. Var du ser om kräftskivan hittills då? Ja, det är trevligt. Trevligt? Mycket trevligt. Klockan är nu så mycket som, vad är den? Den är väl 10 eller något? 20 över 10. Okej, och vad har man att förvänta sig av kvällen då? En redig fylla. En däckning hemma hos Kristoffer Holmgrens föräldrar. Perfekt. Det är natt. Men så har ni, förlåt, tredje hjulet, ta kort på det här. Vänta, det är kramarna, ta kort på det här, tredje hjulet. Det är inga kort här, Johan, du vet vad som är. Johan, vilken fest det är ikväll. Nu är det tradition. Tradition. Årets kräftskiva 2017. Absolut. Nej. Och förra året var också årets kräftskiva. Vad säger du? Förra året var också årets kräftskiva. Det är en tradition. Är det tradition? Wow! Det är imponerande! Otroligt! Nej, jag var inte bjuden förra året. Vad är be om ursäkt. Men det är det tredje julet igen! Men jag är här, jag håller kameran bara. Tack. Hon är lite sugen på Rick. Jag märkte det. Jag har filmat det. Nyman, vi har inte sett i vloggen tidigare. Du gör en liten enkel entré här, kan man säga. Jaha. Vad har du att säga om kvällen hittills? Det är bra. Vad trevligt som fan. Kul att träffa alla gamla polare. Vad är kul för någonting? Bärs. Skål. Ja,
Ja, vad sa du? Berätta lite om kvällen då. Vad har hänt och vad kommer hända? Ja, det som har hänt, vi har käkat mat. Det har varit jävligt trevligt. Vad käkar du? Kräfter. Hur många kräfter åt du? Det är frågan. 30 plus. Allt för många. Mest av allt. Eller var det nästan lite för lite kanske? Nej, jag tror det var lite mer än behövligt. Mer än behövligt? Ja. Är du mätt nu då? Jag är mätt. Bra. Ja. Det som hände är att vi ska ha jävligt kul. Allihopa. Tror jag. Eller? Då börjar jag så här. Jag rövar den. Gör så här. Bang. Bang. 1, 2, 3, 4, 5. Vilket nice ljus det här. Det är väldigt nice rött ljus här. Fan vad bra! Jävla bartender! Ni är inte så mycket jämnare än så här tror jag i alla fall. Bang! Bang. Oj, oj, oj! 1, 2, 3, 4, 5. En. Aj, jag dör! Micke, har du någon glas eller? Men hon håller mitt glas. Bara en. Sug min. Ja! Väldigt. Rack! Lilla. Pena. Så. Tight. Härligt. Jag vill ha mot det här. Jag är jävla smagen. Oh!